svanar. Livskvalitet alltså. Nu är vi på G. Här har vi lite is igen. Lite blött och så. Ska vi se. Jaha. Ja, det var ju lite djupare än vad jag hade räknat med då. Jävla lervällning över det hela jävla. Ska det bli ändå helt okej det här. Ska vi se här. Ja, så. Här har vi vindskyddet. Det är fortfarande is på sjön här. Ska vi gå ner och hämta vatten. Kolla vad fint här. Fin natur faktiskt. Det här blir grejer. Här ska jag ligga. Åh fy fan vad härligt. Ja. Så. Nu är vi på G här. På G med matlagningen. Det här gick åt helvete. Han slutar funka. Jag tror att den blev lite blöt den där.
gnisttändaren. Får ta tändstickor istället. Gnisttändaren blev lite tjurig. Efter mitt lilla bad. I bäcken där. Där är det. Skam den som ger sig. Nu ska vi se vad som står på menyn här. Örnmalmkaffe, midnattssol och flapjack, caramel fudge i efterrätt i alla fall. Huvudrätten blir en chiligryta. Så, då ska vi ta och fixa chiligryta här. Shit. Man hade ju egentligen kunnat filtrera vattnet, men ja. Jag har ju med mig sån där ett vattenfilter. Men när man ändå ska koka det så funkar det ganska bra. Jag får väl göra det nästa gång. Så man inte får rännskiten. Det hade varit mysigt. Jag menar bra sådär. Nu ska vi fixa kaffe också. Midnattssol. Med ziplockstängning. Nu har vi det här uppkokade vattnet här och sen så ska jag dosera 2 nävar. 2 nävar alltså. En, 2. Och så bara återsluter den så. Så här smidigt. Då rör vi om här. Sen har vi den här kaffepressen och pinnen. Helvete, jag håller på att torka byxor här. Ska inte blöta ner dem igen. Så, då är det bara in ta viloläge och chilla med livet. Fan vad härligt. Nu har mina kläder torkat nästan helt. Efter mitt bad. Det är livskvalitet. Happy days. Alltså den här är inte så dum ändå. Faktiskt. Men fan, det här är härligt. Ja, då ska vi se. Då går vi över till efterrättsserveringen här. Örnmalm med vikmuggen har hängt med ännu en gång. Fan, det här blir grejer. Och så har vi en flapjack. Skål för fan. Ja, definitivt en smak av sjövatten där också. Jävlar. Extra arom. Så ska det vara.
nog med filosoferande. Happy days. Ja, så där, då har vi brutit lägret här. Time to get going. Jag har träffat på en likasinnad friluftsintresserad person här nu, så vi har mycket intressanta diskussioner om vandringsutrustning här, så att vi har verkligen nördat ner oss i ett kärt ämne här. Yes, men då kör vi på här och så sen får vi se var vi landar. Ungefär kanske 7-8 kilometer kvar till nästa etappmål där vid Bennebol. Får jag se om jag slår upp tältet där eller om jag fortsätter en bit till. Återstår att se. Jag får helt enkelt improvisera mig fram här nu. Right, framåt mars. Så, nu har vi bestämt ut en lägerplats här vid sjön. Vi har en eldstad här. Och så har vi plockat lite torra kvistar. Så ska vi fixa en lägereld här. Nu när det börjar skymma. Det kommer att bli riktigt trevligt. Vi ska ta och slå upp våra tält här också. Vi hittar ett ställe där vi har perfekt plats för 2 enmanstält här. Jag ska slå upp mitt här och Katarina ska slå upp sitt här. Nej, men då är det inte så jävla mycket att fundera på, bara upp med tältet. Resa tält. Har du provat olika? Vad sa du? Har du provat olika enmanstält eller är det där som är? Ja, det här är ju bättre än allt annat. Det är så. Ja, jag är trogen Hilleberg, alltså. Kommer inte ha någon annan. Det här är ju det shit liksom. Jag tycker ju också om Hilleberg, men jag köpte mitt andra tält när jag fick personalpris. Du fick personalpris? Ja, och då är det ju överkomligt. Ja, de är ju lite ligger ju lite högt i pris, men alltså man får ju få mycket tält för pengarna liksom. Man får ju mycket tält för pengarna. Jag måste ta en pinne och trycka fast de här tältpinnarna med. Så. Tjena. Sådär. Nu är det skymning här, så vi bara sjunger om det. Det blev så här nu att det var ju någon här som ville bestämt hoppa i plurret här och jag är ju lite sådär att om jag ser någonting som en slags utmaning så då måste jag också göra det. Så det blev lite av ett ofrivilligt kvällsbad här. Det var ganska kyligt i vattnet. Det är ju fortfarande bara en liten öppning här. Och sen är det ju is. Men nu känns det ju som bra igen när man har fått på sig kläder och vi håller på att koka lite kvällsmat här. Jag ska faktiskt ta och göra upp en eld. Jag ska bara käka en flapjack här. Jag är fortfarande ganska mätt. Efter lunchen där blev ju en ganska sen lunch. Vad gör du för mat? Pasta. Tortellini. Ja, kolla. Det är färsk pasta också. Ja, exakt. Det går supersnabbt att koka. Fina grejer. Jag ska ta och fixa en eld här. Så vi får lite härlig kvällslägersstämning här. Ja, där hänger ju mina
dyngsyrasockar också. De skapar extra fin stämning här. Ja, jag kanske inte behöver ta med det där. De får tro att det är några jävla grenar eller någonting. Inte ett par äckliga strumpor. Som har varit i barfotaskor en hel dag. Det gäller ju att bygga på med såna här små pinnar här. Härliga tider. Jag håller på att värma upp fötterna lite grann efter kvällsdoppet här. Härligt. Jag har ett par tjocksockar här som min kära farmor har stickat åt mig, så ska jag ta på mig dem där efter ett tag, men jag ska först få in lite extra värme i fossingarna här. Nu börjar det värma rejält. Ja. Vi säger tack och adjö för ikväll. Och så tar vi nya tag imorgon. Peace out. Good night.